Satan i perkele. Vi upptäckte att det var ganska mycket som var ruttet här bakom murstocken. För det har varit en läcka vid skorstenen en gång i tiden. När en skogsägare hade den här. Jag har kanske sagt det förut nu vid det här laget, men... Ja, om man inte bryr sig om sitt gamla torp så går det ganska snabbt. Så... Jag sågade bort två bitar här för att se lite hur ruttet det var. Så nu ska jag väl såga bort dem här och... Plocka bort den här också, för den är också helt förstörd. Här sitter övervåningen fast. Typ här. Så den här hoppas jag verkligen inte behöver lagas för mycket. Och den här hoppas jag också är ganska bra, för den är också stöttar ju också. Och så går den här också hela vägen bort här över fönstret. Fast den här kanske. Det är typ när det blir blöt i regnet. Det kanske smakar. Bara för den här vita där, den håller fast där på den sidan. Och så sätter jag fast, spikar fast den här här. Alltså det är riktigt illa det här. Det är riktigt, riktigt illa. Man kanske måste bygga en helt ny vägg här. En helt ny vägg tror jag att man behöver bygga. Det är så ruttet. Det är så... Kolla. Och så sitter det lösa stenar i murstocken också här. Kolla murstocken liksom, den är bara helt paj. Och den bara går sönder när man tar i den. Helvete. Satan i perkele. Aj. Aj. Idag har jag på riktigt varit rädd att bli klämd i det här huset som är råttfälla. För som jag pekar på där nere så är det ruttet där taknocken vilar. Och det är ruttet i väggen där jag öppnade förut. Och det är något riktigt pucko som har typ sågat ut i taknocken. Den här stora stocken här uppe. Sågat ut den där i mitten som ni ser här. Den är tunnare där. Jag kan inte kolla i spegelvänt och sen peka samtidigt. Det går inte. Ni ser den är smalare där. Och så står den på den här stocken. Som står på en rutten stock. Stocken den står på här. Den här stocken. Den verkar inte vara helt rutten. Men den står på en annan stock som är helt rutten. Det smartaste hade kanske varit att riva hela skiten också. Jag vet inte. Annat syns så mycket damm idag också. Jag har haft mask med annat damm också. Så att jag blir så här ont i halsen. Men jag har ju min husvagn i alla fall. Sånt här är ju torplivet också kanske. Ska vi ta en paus och åka och bada? Jag tror att det är bäst.
som akt 3 i den här tråkiga filmen om ett hål i väggen och ett fallfärdigt hus. Så hittade jag och mamma en väldigt bra badplats. Det är väldigt fint här. Det är ganska nära mitt torp och naturreservat. Jag blev lite sugen på att flyga drönare, så att jag ska göra det nu. Vad tycker du om stället? Det är en fantastisk, rolsk plats.